Så, da var vi i gang. Det her er agendaen for i dag. Og det er vel ungefär så jag kommer att göra de olika gångerna. Det ligger ju som en del av kursreport, så webapp, exempel, lectures 2024 kommer om 01 agenda.md. Och ni får ju ner det till ert kursrepo genom en DBWebb update. Så det kommer ju vara så här under kursens gång. Så ja, förhållandevis enkelt, så försöker jag göra det mesta i texteditorn, visa på exempel och så vidare, så vi slipper köra allt för mycket slides. Men som sagt, välkommen till kursen. Vi sa ju lite välkomna redan i måndags. Jag hoppas att det rullar på. Vi har fått in ganska många inlämningar redan, vilket är väldigt trevligt. Låt det rulla på. Så blir det bra, så försöker vi rätta undan allt sen i början på nästa vecka där, någon gång. Den här återkopplingen verkar inte riktigt liras som det var tanken, så jag får ju felsöka det på något sätt under lunchen. Men tanken är ju att ni ska gå hit och så ska ni få se filer som vi då inte verkar få se, helt enkelt. Ibland kan det hjälpa att köra en command shift R eller control shift R, och då får man upp dem, och då får man ju då trycka på filen, och sen efter ett tag så har OpenAI lagt lite kommentarer här som då kan ge lite återkoppling till vad ni kan förbättra i koden. Och tanken är ju att all den här återkopplingen är då kopplat till att förbättra koden, inte så mycket på funktionalitet och så här, men vad som kan förbättras. Vad jag har sett så verkar det vara rätt trevliga förbättringsförslag, så det är väl alltid bra att det är så. Jag felsöker vad som blir fel under lunchen eller någon gång när vi får lite mer tid. Så idag så blir det tre delar. Det blir typografi, JavaScript och webcomponents, och så kör vi väl 10 minuters paus ungefär emellan de olika delarna, så att vi även få möjlighet för sträcka på benen, sträcka på huvudet och lite så. Sen får vi se om det tar hela de här 2 timmarna. Jag misstänker att något av det här, det sista, kan ta en liten stund, där jag ska försöka med den här appen som vi jobbar med på måndagarna lägga in både Shadow DOM och templates, så se om vi kan använda det på ett bra sätt. För CSS:en och för det som vi anpassar då till mobilen, så är det ju typografi som är veckans, vad ska vi säga, tema. Och under vecka 2 så blir det knappar, vecka 3 är formulär, vecka 4 är tabeller. Sen blir det lite mer, vad ska vi säga, övergripande, kopplat till då hur det ser ut på olika telefoner. Det blir lite med sådana här, vad ska man säga, att när man går mellan olika menyer på telefonen så switchar den åt en sida till en annan sida och så. Så lite mer sådana dynamiska saker som kan användas för att ge sken av att det är ett riktigt operativsystem som vi sitter på, precis som det används där. Det kan man även använda på webben i Qsmon 5. Och sen har jag väl inte riktigt bestämt mig vad som ska vara i Qsmon 6, men det blir nog någon sammanfattning av det mesta där. Så det får vi väl hoppas på ska fungera på ett smidigt sätt även då. Så vi får liksom en uppfattning om, ja, men hur designar man egentligen för en mobiltelefon. I Qsmon 2 blir det även så att Apples och Androids design guidelines är länkade, och att ni ska, som en av de här redovisningsfrågorna, beskriva lite hur ni upplevde den dokumentationen. Det kan vara väldigt intressant att se sådana här design guidelines, att Apple har suttit där och bestämt att så här ska våra telefoner se ut, de ska ha de här typsnitten, de ska ha de här sakerna.
saker skal være plasserte på spesifikke sett. Og så her. Så det håper jeg blir en bra erfaring ni kan ta med i at ja, men Android designer på det her settet, iOS designers på det her settet. Og så blir det enda så at alle apper kan gjøre presis som de vil. Men det kan jo være en fordel at da utgår jo fra det her. Ja, og Andreas har, jeg har jo en iPhone og har hatt det i alldeles for mange år. Og Andreas har hatt Android i prinsipp like lenge, så det er nå ingen av oss som kommer å bytte. Så har ni noen spørsmål kring Android design, så går til Andreas. iOS design går til meg. Og sen tog vi även igår lite bilder eller lite skärmdumpar på olika appar som vi tänkte kunde vara lite kul att liksom se på skillnaderna mellan då de här olika både de inbyggda apparna och sen en app som vi båda två har då installerat som Strava, sån här ut och springa och spela in på telefonen, GPS-grej. Bara se vad, hur ser det ut när en annan aktör än just Android, i det här fallet Samsung tror jag Andreas har en telefon, och sen Apple iOS gör. Så, oj, vi kan ta bara göra så här. Så vi tog miniräknaren, oj, kalendern och vad var den sista? Notes-apparna som är de här inbyggda apparna som finns då. Här har vi Samsung-versionen då på Andreas telefon och här har vi då iOS-appen. Av vad vi kan säga här är väl att mycket är väldigt, väldigt likt. Det är en miniräknare. Det är väl kanske rimligt att det är väldigt, väldigt likt. Men vi ser ändå lite skillnader just i typsnittsval. Där det inte är, ja, det är inte samma typsnitt som används och hur man har valt att placera lite olika knappar. På Samsung verkar det som att ska man ha det mer specialiserat så klickar man på dem där uppe på iOS så vänder man på telefonen istället så får man den här scientific varianten istället. Så det är ju lite olika sätt man har valt att designa saker på. Och så ser vi ju även, vad ska man säga, den stora skillnaden på Android design och iOS design är ju ofta den här baren längst ner där det då i många sammanhang då är den här tillbaka-knappen, backa från allt-knappen och så här. Som ju har gått från att vara riktiga fysiska knappar till att nu vara ja, en del av skärmen som man kan klicka på. Så det kan vara bra att vara medveten om de olika skillnaderna som finns då i designen för de olika apparna eller de olika app-plattformarna. Och vad det då möjliggör kan vara intressant att då titta på. Vi hoppar ner till kalenderapplikationerna. Där vi båda tror jag tog för mig. Återigen skillnader i typsnitt. I och med det är två olika typsnitt som är då inlagt här. Eller som man använder då. Men vi ser ju även att det ändå finns vissa likheter här då, till exempel att man väljer att ha titeln för ett event här nere då, Fyra farfar, i fet stil. Och det är ju även då Holy Thursday då, eller Skärtorsdagen, fet stil. Och sen vilken kalender, eller vilken plats, eller så här, som det kommer ifrån har man då valt att göra. I vanlig normal stil och sen även lite dämpad i färgen. Så det finns ju även vissa likheter med då de här valen av design som man valde. Sen var det Notes-appen som ju, ja, det är väl inte så mycket här. Vi valde att göra en app här då, eller en not från Andreas sida. Vi ser igen, vissa saker är ju väldigt, väldigt lika på de här två operativsystemen. Här är det väl till och med samma. Eller här var det ju i alla fall det typsnittet som Apple använde tidigare, det vill säga Helvetica i det här fallet ser vi ju att det skrivs i här. Tror jag i alla fall det borde vara. Eller någon open variant på det. Och sen här är det ju då iOS. Vi ser ju ändå vissa likheter med rubrikerna fet, still där, hej. Och sen stilen så här.
Så vi ser ändå ganska mycket likheter då. Mellan de två olika apparna då. Om vi då går till en app, nu är det här ju alltihopa, alla de apparna vi har sett än så länge på Android har ju då varit skrivet av Samsung och iOS har då skrivit alla de här andra, eller Apple har skrivit de här andra apparna som finns på iOS. Vilket det kan vara intressant för då bör de ju verkligen följa de här design guidelines som vi då kommer läsa om i kursmoment 2. Sen kan vi väl även notera att vi båda har valt det här dark mode när vi då jobbar med det. Annars så hade det ju då varit precis tvärtom, eller svart text på vit. Så då tar vi en av de här som är då skapad inte av Android eller iOS eller Samsung och Apple. Men då Strava som då är en applikation för att springa eller cykla och sen spela in. Andreas håller på att träna för Göteborgsvarvet. Så han är ute och tuggar på här. Och den stora skillnaden vi väl kan se mot iOS-appen är väl det här orangea uppe i toppen där man inte har valt den här annars väldigt typiska färgen för den här appen. Som då finns här. Och annars så är det väl ungefär samma typsnitt, samma layout och så här annars för de två apparna. Vilket ju kan vara lite intressant att när det då är en fristående apputvecklare så blir det lite mer liknande i de här sammanhangen. Och jag tycker att vad vi kan se i de här designen är ju även att det följer många av de här best practices som vi har pratat om i artikeln då, övningen, typografi för mobila enheter, i ganska stor utsträckning. Så vad är då enligt mig och baserat på både bra upplevelser och dåliga upplevelser då de här tre, topp tre best practices man kan använda sig när man använder sig av typografi? Jag skulle säga att för mig är det absolut viktigaste man kan göra på en mobil enhet är att ha vitutrymme på sidorna. För är texten helt upptryckt till både vänster och höger sidan så blir det väldigt, väldigt svårt att läsa de första orden. Så se till att när ni skapar era appar att alltid ha padding eller marginal på sidorna om den här containern där ni har text. Sen i och med att raderna på en mobilenhet som ju ofta står i porträttläge där vi då har en, i vanliga fall datorer som ligger ner på ett helt annat sätt. Så landscape. Så blir det ju väldigt ofta så att radlängden på en rad på en mobilenhet, eller antalet bokstäver eller ord som då får plats på en rad, är avsevärt mycket mindre än på en skärm. Och det vill vi nog då utnyttja när vi då har en telefon, att då kan vi också ha lite mindre text på en liten skärm. Även läsavståndet är ju också mycket, mycket kortare än om vi står så här eller om vi står så här. Så därför så är det helt okej att ha lite mindre typsnitt på en mobilenhet än vad man har på en desktopenhet. Ofta så väljer vi nog att definiera det så att vi, i alla fall om vi följer den här Typography Handbook som vi utgår lite grann ifrån, att då skala upp typsnittet på stora enheten. Att vi utgår ifrån den lilla enheten och sen skalar vi upp då när vi kommer till en stor enhet istället. Vilket kan vara ett väldigt bra sätt att göra det på. Och man kanske kan gånga med 1,25 eller 125% i storlek då. Vilket är det som Typography Handbook rekommenderar. Så ni kan ha lite mindre typsnitt, ha inte för litet å andra sidan. Det finns inget mer jobbigt än att behöva sitta så här. Speciellt när man kommer lite tårarna och ögonen börjar svikta kan det vara väldigt, väldigt jobbigt. Sen finns det massa verktyg då i de här telefonerna som är inbyggda för att då hjälpa till med sånt här. Vilket också kan vara intressant att testa på mobilen. Om man vill så kan man ju gå in under på en iPhone då inställningar. Vad kan det heta? Hjälpmedel.
Og det finnes veldig mange ulike hjelpemidler som man kan komme åt, men man kan even gå inn på visning og lysstyrke, tror jeg det kan hete. Det var det ikke. Jo, visning og lysstyrke heter den, og så en tekststorlek. Og så kan man dra i den, så får man veldig mye større tekst. Nå er det vel inget ni kan se någonstans overhuvudtaget. Og det kan man even gjøre på datan om man vil, for å se, nej, men hur ser min hemsida då ut när en användare har valt att ha dubbelt så stort typsnitt jämfört med i vanliga fall. Sen den tredje best practice är det här med läsbarheten av ett typsnitt. Se till att i och med att texten blir mindre så är det ännu viktigare att läsbarheten är bra. Det absolut viktigaste när det handlar om läsbarhet är hur ser vi skillnad på de runda sakerna i ett typsnitt. Hur stor skillnad är det på ett O och ett C och ett E? Det vill säga då, hur stort utrymme finns det inuti ett O? Ska vi se om vi kan finna. Så är, nu har vi practices här, så zoomar vi lite. Så har vi ju ett C. Avståndet då mellan topparna på C ett väldigt litet, så kan det ju likna O. Är det större så är det bättre. Är utrymmet inuti ett här, där uppe är väldigt litet, så kan även det se ut som ett C. Och bland annat sådana skillnader avgör då ett läsbarheten då, eller legibility av ett enskilt typsnitt. Ja! Man tänker lite då, som vi som har glasögon kan tänka på det, det är när man kollar, gör syntesterna, att det blir, då när det blir lite dåligt, då kan man inte se skillnad på att det ska vara tydligt där med C, E, O, och de här bokstäverna som E och M som är väldigt kluttrade i mitten, och H blir typ exakt likadana, så man inte kan se skillnad på dem. Det är lite så man ska tänka där med typsnittet med, och att göra det så skarpt och tydligt som möjligt. Mm. Frågan var att de som har glasögon eller linser som jag har även sitter på sådana syntest när vi ska göra nya eller få nya vart halvår eller vad då eller när det blir. Och där hade de valt vissa specifika bokstäver på de här tavlorna som ju är de här svåra bokstäverna. Och det är precis samma sak man kan testa. Ett bra test är ju att försöka använda, nu vet jag inte vad gravt fel du har. Nej, det hade jag nog inte heller kunnat. Och då testa faktiskt, eller på en mamma eller pappa eller farmor och farfar som ju i och med åldersseende har väldigt dåligt seende på korta avstånd, faktiskt testa en app och se om är det möjligt att använda den även med dåligt syn. För då har du verkligen, då har man ju lyckats i ganska stor utsträckning kan jag uppleva. Så sådana tester kan man ju göra, och annars så kan man ju faktiskt, vi kan ju alla bedöma om när man är utrymmet in i ditt O stort, alltså det är ju något vi alla kan sitta och bedöma, och det finns ju vissa av de här typsnitten som har blivit väldigt populära de senaste åren, heter condensed, där man då har tryckt ihop allihopa, gjort bokstäverna lite mindre, utrymmena lite mindre, och de kan ju, de är ju då per definition sämre att läsa. Sen kan det ju vara andra saker som man värderar högre, till exempel att det ska vara snyggt och fint och så här. Men för oss blir det ju väldigt viktigt, i och med att vi vill ha tillgängliga appar, att vi faktiskt också tittar på inte bara att det är snyggt och trevligt, men också att även de som inte har lika bra syn som en normal seende kan faktiskt använda och se appen på ett smidigt sätt. Så det skulle jag nu säga att det är mina topp tre best practices. Att fokusera på vitt utrymme runt om. Att, vad sa vi? Nu var jag helt borttappad. Vi skulle välja bra legibility på typsnitten för inte att förvirra det med readability, som ju då är radavstånd och sånt här, som vi också kan. Vi kan ju ha ett lätt läsbart typsnitt, men vi kan göra det förfärligt dåligt genom att inte ha några radavstånd och så här. Vad sa vi som nummer två? Det är inte bra att jag inte kommer ihåg det. Oh, att
Ta padding på sidorna. Ja, det var den första. Var det första? Sen är det någon som skriver här. Nej, det är någon som inte har ljud. Ja. Vi hoppar vidare. Det finns ju alltihopa i övningen också, de här tipsen. Mindre, korta rader, därför kan vi ha mindre typsnitt så vi får lite längre rader på mobila enheter, men se till att inte ha det för smått. Och sen kan vi väl ha en bonus att se till att ha det här med en tydlig hierarki i din text. Så att har vi en rubrik så följer texten efteråt, så har vi ett avstånd och sen följer texten nästa gång. Blir tydligare att navigera. Speciellt när man på mobila enheter behöver scrolla jättemycket så är det viktigt att vi har en möjlighet för då att tydligt kunna navigera i och förstå vad som är rubriker, vad som är brödtext och så vidare. Tillsammans med övningen, tillsammans med Typography Handbook som jag verkligen tycker är en av de bästa resurserna för typografi på internet överhuvudtaget. Väldigt, väldigt koncis, väldigt bra. Då tycker jag ni kommer långt. Programstudenten har ju läst en del av det här även i designkursen. Jag hoppas inte det är något som skapar någon större konflikt med det jag sa då. Så det ska vi väl hoppas på. Nu gick det lite fort, det tog inte riktigt lång tid som jag hade tänkt. Så vi tar en 5 minuter nu, sträcker benen, sträcker huvudet. Om det är några frågor på distans så kan ni väl ställa dem både i chatten och i ljud om man vill det. Och sen kör vi JavaScript, det här underbara, fantastiska programmeringsspråket som vi ska göra alltid i den här kursen. 42 börjar vi igen. Vi kunde ju kolla loggarna på den här. Det kan nog vara min, för jag gick precis in för att se ifall du skulle komma upp igen. Ja, det är jag. Det är så säkert.
Jag hade blivit Albin. Ja. Jag hade blivit Hertus Albin. Actually, I listen. Ja, men det, jag vet, fattar inte varför det ska vara så. Problemet är ju här att det är jag som, det ska inte vara jag som ska ladda ner. Vår Onbridge-användare. Ja. Då vet vi det. Jag har inte rättigheter att köra sudo utan lösenord på studentservern, men det har vi, har en Onbridge-användare som Andreas använder som har rättigheter, och jag hade då tydligen lagt in mig själv, vilket är lite klantigt. Jag trodde att det var den andra användaren jag använde, men det var det inte, verkar som. Så vi får se vad som händer. Nu är det snart 42. Där var de 5 minuterna gångna. JavaScript, som sagt, jag upplever det som ett av de trevligaste programmeringsspråken som överhuvudtaget finns. Det är väl vissa andra som inte tycker att det är så. Inga namn nämnda. Men det finns vissa saker som kanske i folk som är vana vid andra saker kan upplevas som lite konstigt, men som när man vet om det tycker är väldigt, väldigt fantastiska, något som man kan använda på väldigt många bra sätt. Och jag tänker att vi ska titta lite på dem och hur vi då kan använda oss av dem, och både hur vi vill användas och hur vi vill komma runt vissa av de här, som vissa skulle säga var fel, men som ju egentligen bara features, skulle man väl kunna säga också, eller förståelse för ett språk. Så först så börjar vi med primitiva datatyper och objekt, och då arrays är en specialtyp av objekt, så kommer vi även titta lite på det. Sen tittar vi lite på scope och sen på closure. Sen har vi den här rekommendationen, eller jag har den här rekommendationen som jag tycker är helt klockren. Vill man lära sig om JavaScript så tycker jag man ska läsa de här böckerna. De är väldigt, väldigt trevliga. Carl Simpson som har skrivit dem. Ja, vi kan ju gå dit. Det finns i gamla versioner som fanns innan då. Version 1 någonstans. Där var de. Kan man hitta dem. Nu finns det då, ja, som vi ser, ends, eller get started, och sen scope och closures finns om man vill det. Och de finns ju online och man kan läsa dem precis på GitHub. Sen finns då objects och classes, den kan man nog använda i stor utsträckning. Och sen har vi types and grammar, och sen finns det de här synk och async, och sen ES, next, opinion, som de han då inte har påbörjat. Det finns ju de gamla versionerna här. De börjar bli lite utdaterade, de gamla versionerna, i och med att det har hänt så mycket med JavaScript de senare åren. Jag upplever att speciellt den här scope och closures, jag misstänker att den här objects and classes också kommer att vara en sån här riktig klassiker, om man vill vara riktigt duktig på JavaScript och förstå då de här bitarna som är lite annorlunda i just JavaScript jämfört med många andra programmeringsspråk av olika anledningar. Så vi tar väl en liten titt på de sakerna. Och i JavaScript så finns det ju grovt sett två olika sätt att spara data. Vi har den primitiva typen, det vill säga strängar, det vill säga siffror.
Bools är också en primitiv typ. Och när vi tilldelar värden till en primitiv typ så sker det i det som heter pass by value. Så när jag här skapar en primitiv datatyp, en sträng, och tilldelar den till variabeln Kenneth, så är det värdet av strängen som läggs i variabeln Kenneth. Och det känns väl ganska rimligt att det är så det skulle kunna fungera. Så jag kommenterar ut den här delen. Så. Och så testar vi att köra de här bitarna. Ska vi se. Exempel lectures 2024 kanske. Komma om 01. Och sen kör vi node och den hette objects kanske. Och så ser vi att Kenneth 40 år, Kenneth 40 år, vilket väl känns rimligt när vi ser att vi skriver ut Kenneth, Marie. Och det är då strängen Kenneth 40 år. Marie får värdet av Kenneth. Och då står det Kenneth 40 år, Kenneth 40 år. Sen skriver vi över variabeln Marie. Hon är ju en kvinna så vi säger inte åldern där. Och då står det Kenneth Marie igen. Och då har vi ju då att själva variabeln är då ändrad. Fullt rimligt. Vi skickar värdet när det är primitiva datatyper. Tar vi däremot objekt så är det lite annorlunda. Oj, där ska jag sakta. Jag initierar ett objekt. Emil heter objektet. Det har två attribut. Name och age. Emil och 37. Och så tilldelar jag värdet. Eller så tilldelar jag Emil till variabeln Andreas. Skriver ut Emil Andreas. Vi skriver ut. Ändra då Emils name-attribut till Emil Folino. Och sen skriver vi ut Emil Andreas igen. Hade det fungerat på, nu fungerar det inte på samma sätt som primitiva typer, men hade det fungerat på samma sätt så hade vi förväntat oss att objektet Andreas då hade behållit då name Emil och inte satt det till Emil Folino. Men låt oss se hur det fungerar och sen ska vi väl då titta på ett sätt så att det faktiskt fungerar på ett annat sätt. Och här ser vi ju då att första gången vi skriver ut så har vi name Emil och sen andra gången så har vi Emil Folino på båda två, vilket ju inte är det vi egentligen vill. Då vi vill på Andreas-objektet behålla då Emil om vi nu tänker oss primitiva typer. Anledningen till detta är att både när vi skapar då ett objekt på det här sättet med objektlitteralen så skickar vi en referens till det här objektet till variabeln Emil och när vi då kopierar över Emil-objektet till Andreas eller tror vi kopierar över det så det vi egentligen gör är att vi då bara skickar, ändra referensen eller lägga referensen i Andreas. Så Emil och Andreas pekar då, som det heter när vi pratar språk med pekare i, vilket vi inte riktigt har på samma sätt i JavaScript, så pekar den på samma referens någonstans i minnet då. Så när vi skapar ett objekt här så har vi då en minnesadress där det finns något sparat och både variablen Andreas och variablen Emil pekar då mot samma minnesadress i minnet någonstans. Och det kanske inte är riktigt det vi förväntar oss när vi är vana vid det här beteendet som vi har här uppe där vi faktiskt kopierar värdet, men det här heter då pass by reference. Om vi då istället vill faktiskt ta en kopia av det här objektet kan vi göra det på lite olika sätt. Vi kan ta object assign och sen gör vi så här. Så då har vi då en funktion som är då en statisk funktion på objektprototypen som det heter i JavaScript. Så vi har objektprototypen object. Sen kan vi använda en funktion som heter assign. Så har vi ett tomt objekt där vi då lägger in Emil-objektet. Och då har vi då även möjligheten då, där tar vi då en kopia, en shallow copy som det heter. Och där ser vi då att name Emil inte ändras i
Andreas objektet då. Vilket väl kanske är det som vi förväntar oss. Det här fungerar bara för objekt som har en nivå av objekt. Så hade vi haft, om vi till exempel skriver address och sen har ett street. Valfridagsväg 13, SIP 37164. Så hade vi, om när vi hade kopierat det här så hade ju även det här objektet som ju då är där, är ju då också ett objekt. Och ändrar vi då i det så är det fortfarande referens till det här objektet och då fungerar inte den här kopieringen på det här sättet. Då hade vi då behövt först kopiera address-objektet och sen att lägga till det då i ett senare skede i då efter vi har kopierat det yttre objektet. Och där finns då, man kan ju säga mycket om JavaScript, men ett sätt att göra det på är att då köra funktionen JSON Stringify och sen utanför det då kör JSON Parse. Och jag vet inte om det är det mest tidseffektiva sättet, men det här fungerar faktiskt att ta en deep copy av då objektet DML. Och vi hade då kunna ändra i sakerna. Så det är också ett sätt att då köra de här varianterna på. Vi ser ju att det fungerar med i alla fall den här EML. Vi kan väl testa med då den här. Om vi då kör Emil. Eller Andreas. Emil kör vi på. Fortsätta bara för att address.zip. Så ändrar vi det till mitt. Vi hade i. När jag bodde i Danmark. Och då börjar det då. Fungerar det här då vi då har ändrat bara i det ena och inte i det andra. Och då ser vi ju att det fungerar på det sättet som vi då förväntar oss av. Sen är det nog förmodligen inte det mest effektiva rent tidsmässigt sättet att först göra om saker till en sträng och sen parsa från den strängen. Men det är faktiskt ett sätt som fungerar och är väldigt mycket enklare än alla de andra sätten som man behöver reda ut. För att använda object assign i det här sammanhanget när vi har ett sånt här djupt objekt som också skulle kunna vara väldigt många nivåer, vi skulle kunna arraya, vi skulle kunna allt möjligt. Det blir en väldigt komplex rekursiv funktion vi behöver skriva om vi vill då skriva en funktion som faktiskt klarar av en sån här deep copy. Det finns en del bibliotek och så som har skrivit de här funktionerna som man då kanske vill använda. Jag tycker ändå den här lösningen är en tillräckligt bra lösning. Men det är väldigt viktigt att veta de här sakerna när vi då jobbar med de här bitarna. Och speciellt när vi då lite längre fram i kursen ska göra olika saker med arrayer med objekt och så här. När vi ska ändra data i API:erna. Så kan speciellt de här object design och när vi nu om ett litet ögonblick ska titta på arrays kan vi även se en bra funktion där vi kan då göra saker. Eller kopiera på ett bra sätt. Jag har skapat en array med frukter här då och tilldela då frukterna till vegetables. Hade det varit en primitiv datatyp så hade vi förväntat oss att vi bara ändrar i vegetables på plats 0 då. Och vi ändrar den till då morot eller carrot. Men i det här fallet så blir det ju som jag sa att arrays är en specialtyp av objekt. Så blir det ju även här att vi skulle kunna förvänta oss att det blir fel. Och vi ser ju att carrot har ändrats i båda arrayen där på andra raden här. Sättet man skulle ju kunna köra object design och så vidare. Men sättet som brukar vara mest effektivt är att vi kör slice-funktionen då. Utan några argument till slice. Slice är ju annars att vi skulle kunna, om vi vill, så kan vi ju skicka med argumentet. Så kan vi ju då ta del av en array. Men i det här fallet så vill vi ju
ta hela arenan, då skickar vi inte med några argument. Och då gör vi då det. Återigen, sån här shallow copy av den här arrayn. Och då är det då bara caret som ändras. Det kan vara väldigt intressant att komma ihåg de här sakerna, och det är viktigt att veta om att JavaScript fungerar på det här sättet. Att vi har med primitiva typerna, så har vi pass by value, och för de mer komplexa typerna eller objekttyper, som ju egentligen är den enda andra typen som finns i JavaScript, i och med att även funktioner, som vi kommer att se lite senare, är då objekt. Så det finns bara primitiva typer, de vi pratade om förut, stränga siffror. Både heltal och flyttal och booleska värden, borde det vara, som är primitiva typer. Som finns det bara objekt i de andra sammanhangen. Vilket kan vara bra att veta. Vad heter det då? För du sa att det var pass by value på de statiska typerna. Ja, de primitiva typerna är pass by value, och sen på de komplexa typerna eller objekttyperna så är det pass by reference. Så det är bra att veta om det, men det är ännu viktigare att veta om varför vi vill göra vissa saker för att komma runt det på något sätt när vi ska göra kopior och liknande. Det här även något som mer eller mindre börjar bli, vad ska vi säga, utdaterat faktiskt. I och med att vi har fått, eller, i gamla dagar, JavaScript var ännu mer wild and crazy än vad det är nu. Så hade man ett sätt att skapa variabler eller konstanter, och det var med nyckelordet var. Och var har då det som kallas funktionsscope. Så det vill säga att definierar vi en variabel in i en funktion, så finns variabeln bara in i den funktionen. Dessutom görs det som heter hoisting av variabler i JavaScript. Så i det här fallet så kan det ju kännas väldigt, väldigt konstigt. Vi kan skriva elephant lika med elefant, som inte blev, jo det blev väl elefant, och sen efteråt kan vi skriva var elefant. Lite tveksam till om useStrict löser det här för oss, men i vanliga fall så blir det annars så att den här variabeldeklarationen egentligen hamnar här så, och sen blir det två tilldelningar när vi då använder var. Så fungerar det inte med let eller med const, som ju definitivt är att föredra i de här sammanhangen. Och variable hoisting är helt enkelt att vi flyttar upp alla variabeldeklarationer högst upp, och sen är det först tilldelning av värden i ett senare skede. Men vi kan väl testa att köra med den här var strikt först. Så node scope.js. Och vi ser ju att koden faktiskt fungerar, trots att vi gör något som skulle kunna kännas som ett fel här. Och det som händer är ju att vi kör printElefant-funktionen, och så kör vi console.log på elephant-variabeln då. Och det vi ser som utskriften är ju då lion, giraffe, buffalo. Och vi ser ju då att console-loggarna ligger på rad 13, 16 och 21. Och det är ju de tre som skrivs ut där. Det som är den stora fördelen med framförallt let då, som ju mer liknar den var som man hade innan som en variabel, är att variabler definieras i ett block scope. Så det vill säga att vi har såna här blocks, och det definieras i JavaScript av målsvinge. Tidigare hade det varit så att var, oavsett vart vi har definierat det här, hade haft funktionsscope, hade hoistats upp högst i funktionen och lagts där uppe då. Det händer inte på samma sätt hoistingen, och lätt har då även då den här form av blockscope då. Och det är till och med i JavaScript möjligt att definiera ett block utan att ha någonting utanför. Så vi skulle kunna göra så här och ha definierat elefant här också.
Vilka av dem är det jag inte har tagit? Läppet. Och då har vi då konsol och elefant. Och där har vi då inom det skopet då, eller inom det blocket då definierat att vi får ut då leopard, som vi ser här, att den variabeln då inom det blocket fungerar. Det kan finnas vissa användningsområden för det här. Jag skulle nog inte i produktionskod lägga ett sånt här block. Det känns lite som att då behöver man ha väldigt duktiga JavaScript-programmerare som man kodar tillsammans med, som faktiskt förstår de här konstruktionerna på ett sätt. Så ni kan ju göra det i er produktionskod, för ni är ju alla väldigt duktiga och förstår grunderna, men jag hade nog inte valt att göra det i ett annat sammanhang. Så det kan ju vara smidigt att veta att det är så här det fungerar. Konst har exakt samma regler som let. Det hoistas inte och det har blockscope, men vi kan inte ändra en variabel när vi väl har tilldelat ett värde till den. Så det är en konstant då. Så ni kommer att se mig använda väldigt mycket konstanter eller konst. Jag använder nu 3 gånger så mycket konst som jag använder let, skulle jag säga. Jag var väldigt länge, var jag väldigt seg på att börja använda konst och let, men nu hade det liksom helt VAR fallit bort. Och det kan nog vara en bra tanke för alla att VAR falla bort, för den erbjuder inget som är fördelaktigt jämfört med lätt. Sen finns det ju väldigt mycket med JavaScript, att det måste vara bakåtkompatibelt. I och med att det finns ju nog fortfarande mycket JavaScript-kod som skrevs på 90-talet som finns där ute och härja. Och det måste ju även fungera i alla webbläsare. Så därför så finns det väldigt mycket i JavaScript som känns väldigt konstigt och väldigt onödigt och finns kvar. Men det är ju av den här anledningen att vi vill inte med ett stort knapptryck, eller vad vi ska kalla det, göra så att hälften av världens hemsida inte fungerar. Så det är väl den stora tanken med att mycket är väldigt, väldigt bakåtkompatibelt. Bara så vi är överens om det. Sista biten. Nu börjar det bli väldigt spännande och väldigt coolt och väldigt häftigt med JavaScript då. Som jag sa innan så fanns det två generella grupper för de olika typerna vi har i JavaScript då. Vi hade de primitiven och vi hade objekten. Och till och med objekt, eller till och med funktioner, är då ett objekt i JavaScript. Och vi har då möjligheten för att skicka funktioner som argument till olika funktioner. Vi ser det ju väldigt ofta när vi då i olika sammanhang då har ett element, document get element by id. Någonting sånt. Om vi då vill lägga till exempel en eventlistener, så är ett eventlistener. Till exempel om vi klickar på det här elementet så ser vi ju ofta att i JavaScript så skickar vi med antingen en namngiven funktion eller som i det här fallet en anonym funktion som argument. Det är inte alla programmeringsspråk där det överhuvudtaget går att skicka med en funktion som argument. C, C sharp, C++ och sådana här, där går det inte att skicka med en funktion som argument. Jag vet faktiskt inte med C sharp, nu kanske jag sa för mycket, men C och C++ i alla fall går det inte att skicka med en funktion. Det går i till exempel Python om man vill det, med sådana här lambda-funktioner till exempel. Det här är inget som är fullt vanligt i alla programmeringsspråk som sagt, och är ju en rätt häftig sak. Och det är ju att inom JavaScript så berättar man alla att functions is first class citizens, eller objects are first class citizens, och att man då har möjligheten för att skicka funktioner. Och vi vet ju alla vad det här gör. Det är ju att när vi klickar så anropas den här callback-funktionen, som man brukar kalla de här funktionerna som vi skickar med på det här sättet. Och det är ju inte när vi definierar funktionen, men när vi då utför den här eventlistan, att det händer. Men vi kan även ha i JavaScript
funktion, i och med det objekt så kan vi ha funktioner som då returvärden. Så i det här fallet så har vi då en funktion, find cake. Vi skickar in ett namn. Sen definierar vi en array med var. Spännande, intressant. Det måste vara gammal kod det här. Jag tror jag tog ett av de här exemplen också från 2021. Det kan vara det här. Så vi har en array med cakes inuti. Och där har vi då objekt. Där har vi prinsesstårta, apple pie och mandelkubb. Och sen ett pris på vad den kostar. Och sen returnerar den då en funktion som då skriver ut namnet och priset på den här kakan. Och det som ju är det intressanta här är att i det här fallet så kapslar vi ju in var kex. Som ju egentligen, ja, nu ska vi kan gå ner och titta på vad som egentligen händer. Det som vi gör det är att vi skapar en kex-variabel utanför funktionen då, kex. I den så kör jag två anrop till då findCake-funktionen som ju är den då yttre funktionen här. Och med då två namn, ApplePie och mandelkubb. Då får vi ju då tillbaka funktioner från den här funktionen som returvärde. Så vi tar en titt på vad som händer när vi då exekverar det här. Så vi kör Node och så kör vi Closure. Så vi ser att den första arrayen som då är console.log.kex, som ju helt enkelt är den här arrayen som finns här då. Det blir då en array med två olika objekt som då är funktionen output_price och output_price. Och vi ser ju då att när vi skriver ut cakes0.name så får vi ut namnet på funktionen. Vilket känns fullt rimligt i och med att alla funktioner har ett namn. Och det finns som en del av funktionsprototypen att funktionens namn läggs under namnattributet. Och sen först när vi då anropar vårt cakes0. Och cakes0, det vill säga då returvärdet för det här funktionsanropet är det att vi får utskriften en apple pie kostar 50 kronor. Och där ser vi ju då alltså att det är ju egentligen den här funktionen som anrops i det här fallet. Men den funktionen har då ju tillgång inte till cakes som vi ju har här ute. De heter ju exakt samma sak de här två funktionerna. Men har tillgång till då variabeln cakes som finns inuti vår funktion. Det är det som då kallas en closure. Att den yttre funktionen skapar ett closure kring variablerna inuti. Och den inre funktionen har då tillgång till de variablerna. Återigen, pass by reference i det här fallet som vi då har här. Vi kan referera tillbaka till det här. Till den här arrayen av objektet här. Det här kan ju till exempel användas om vi skulle ha någon form av köstruktur. Att vi då skapar en yttre funktion som vi anropar, lägger in det i en array. Och sen i ett senare skede då kan vi anropa de inre funktionerna i det här sammanhanget med den datan som då fanns vid ett senare tillfälle. Att vi helt enkelt skapar en kö här genom att då anropa alla de här, lägga in och sen i ett senare skede då behandla och anropa funktionen en gång till då. Vilket kan vara ett smidigt sätt att skapa någon form av köstruktur i koden då. Så det är det som heter closure. Sån här behöver inte sitta. Det här är ganska komplicerat. Vilka variabler som skapas closure kring. Hur man skulle kunna använda det här och så här. Jag rekommenderar starkt att ni läser om ni vill veta mer. Det här är ju ingenting som behövs för att klara av kursen eller kursmomentet i sig. Men är ett bra sätt att lära sig om JavaScript och hur JavaScript fungerar.
Så vill man läsa mer om Scope, om Clojures, så läser ni i Judon och JavaScript. Och det finns här länkar direkt till den här som heter Scope och Clojures. Kan vara väldigt intressant läsning för dem som vill. Nu behöver jag ett glas vatten och sträcka lite på benen känner jag. Så 11.20 så fortsätter vi och då blir det Web Components, det blir Shadow DOM och det blir Templates. Ska bli spännande se om vi kan bygga om lite i vår GeoProject-app-varianten där. Så 20 över, så ses vi. Eller så fortsätter vi.
Då får vi se om vi ror det här i land. Så. Oj då. Oj, nu drar vi igång. Då så, då var den 20 över igen. Så då drar vi igång. Inte igen, eller jo, det hade ju varit flera gånger innan. Jag tänker att på onsdagarna så får vi använda det här. Även på onsdagar, vårt geoprojekt. Och då kan vi ju då liksom finputsa. Vi kan visa på några av de här koncepten som vi jobbar med. Och vi kommer väl jobba lite med typografi och design och allt så här. För det brukar vara tajt att hinna på måndagarna. Så då tänker vi göra det. Vi hade ju en fråga i chatten innan. Och det kan vara, det kommer vi nog gå in på en hel del. Men ett sätt som man kan tänka lite är ju att precis som att vi kan göra regler för en p-tag så kan vi ju också göra för de här custom elements. Och i och med att vi i vår index.html skriver project list så har vi möjligheten för i vår style.css att helt enkelt skriva project list. Och jag kommer klaga på det säkert och så här. Men vi har då möjligheten för att definiera med project list som ju är ett element i vår CSS. Och där kan vi ju då till exempel skriva color. Och så skriva red. Och sen blir alla de här i vår project list blir ju då röda. Och vi påverkar då ingenting annars utanför då vårt för vår element eller vårt custom element här då. Vilket kan vara ett väldigt det kan vara ett bra sätt att då jobba med de här bitarna i vårt sammanhang. Och vi kommer se lite andra sätt nu då under föreläsningen idag hur man även kan då koppla beteende just till den här komponenten och liknande. När vi definierar våra olika element så använder vi ju den här funktionen customElements.define och sen projectList. Och sen var vi ju väldigt, eller var jag hyfsat tydlig med i alla fall att vi behövde ha en klass. Ofta så kommer vi väl skriva den i en egen fil som vi exporterar då default från den och sen importerar vi den. Vi kan ju även ha fler olika exporter från samma och så här om vi vill, precis som vi brukar kunna ha i alla andra sammanhang. Och vi hade då olika metoder då på de här instanserna. Vi hade även en instansvariabel då. Om vi nu ska prata, vad ska vi kalla det? Objektorienterat språk som ni ju alla kan från då Python. Och som ni säkert repeteras nu då under MVC-kursen med Mikael. De som går programmen i alla fall. Så instansvariabler kan vi definiera i konstruktorn. Sen har vi då de här instansmetoderna
Vi har även möjlighet för då att om vi vill skapa statiska metoder. Det är nog inget vi kommer att göra i stor utsträckning i den här kursen. Så där har vi grundarna i Web Components. Vi har Custom Elements, Define och sen har vi en klass som då i alla fall har den här Connected Callback-funktionen. Då är det det som händer när vi väl har då kopplat oss till den. Och vi kan då även ha de andra livscykelmetoderna som vi då tittade kort på förra veckan. Och vi kan väl se om vi hittar den i dokumentationen även här då. Det var inget här någonstans. Lifecycle methods, där. Lifecycle callbacks. Och precis som här så är det ju då att custom elements definierar de här callbacken och sen anrops de då när de då har riktats ut i vyn då, helt enkelt. Så. Men hela den stora tanken med de här Web Components, i alla fall från början, är lite grann att vi ska kunna ta en Web Component och så ska vi kunna ta den till vilken som helst webbplats och så ska vi kunna placera den mitt in på den webbplatsen och den ska inte påverkas varken av JavaScripten som exekveras utanför komponenten och CSS som finns runt om. Att vi egentligen ska kunna ta en helt fristående komponent och sen bara smälla in den på vilken som helst plats och den ska vara se likadan ut och uppföras likadant varenda gång. Förra året så hann vi inte riktigt så här långt i det här med webcomponents av olika anledningar. I och med att kursen var helt nyutvecklad förra året så handlade det mycket om, för min del i alla fall, att bara säkerställa att vi hade en kurs överhuvudtaget. Så i år så har jag tanken nu när det mesta av materialet i alla fall finns på plats, att vi även kommer gå lite mer på djupet i hur vi skulle kunna använda Web Components ännu bättre. Och där finns då, i det här fallet så har vi ju Using Custom Elements, om man går in på Web Components-sidan. Den finns ju länkat då från dagens material här. Så finns det även då Using Shadow DOM och Using Templates and Slots. Och tanken är väl lite grann att vi idag ska gå igenom de här två artiklarna och titta lite på hur vi då i vår GeoProject-app kan använda den här Shadow DOM för då att rita ut. Och den stora tanken med Shadow DOM, jag kan ju ta en liten titt här då. Som då är det som egentligen i mångt och mycket beskriva då, vi har då vårt Document Object Model som då är ett dokumentträd av olika noder som det ju kallas. Så i vår sida som vi då har någonstans här så har vi ju ett Document Object Model där vi då har en, om vi nu bara håller oss till bodyn så har vi ju då en body-nod som då i sin tur en nivå under innehåller en main-nod som sen i sin tur innehåller då två noder som då är en H1 och sen innehåller den då Project List-noden som sen i sin tur då Project List-noden innehåller då lite beroende på hur många produkter som finns ett antal olika P-noder som då finns inuti den här Project List-noden som då branchar ut och ligger på samma nivå där precis på samma sätt. Så vi skulle kunna likna det med att vi då har en dokumentnod, vi har en mainnod och vi under det har då en H1-nod och sen har vi ja, de olika noderna. Då har vi då möjlighet för att den här project-list-noden som vi då vill ska ligga egentligen helt frikopplat från resterande del av det, skapa den som det som heter då en shadow root. Shadow host. Och vi kan då göra det genom att vi kan visa de här exemplen, de är rätt instruktiva här då. Vi kan göra det imperativt med JavaScript då. Så vi definierar två olika element. Vi har en div-id host, vi kan göra sådär. Och sen har vi en span utanför som då bara står att I'm not in the shadow DOM. Sen i JavaScript så kopplar vi upp oss då med vi hämtar då host som ju då är
den här vi har satt id host. Vi kopplar oss då och säger att det här är vår shadow. Vi använder då host som då var elementet. Vi har då attach shadow och sen öppnar vi det som mode open. Inuti det, vårt shadow då element här som vi då har sagt ska vara den här shadow host, så ska vi då skapar vi då I'm in the shadow DOM en ytterligare span och vi lägger då till den i shadow då. Så egentligen det enda vi har gjort nu är att vi har i vårt dokument, vårt HTML-dokument, har vi då tagit en host och sen har vi då eller skapade två element, en div och en span. Och sen har vi sett till att den här diven då är en shadow host. Så resultatet blir precis som vi skulle kunna förvänta oss att vi då har två spans. Vi har I'm in the shadow dome och I'm not in the shadow dome. Precis som vi skulle kunna förvänta oss. Vi har även möjlighet för att göra detta med en deklarativt då med HTML genom att då använda det som heter en template. Då rits då bara egentligen ut den här I'm in the shadow DOM. Vi kommer att titta lite på det här med templates lite senare. Så vi kan använda det. Och template är ett ganska nytt HTML-element som vi kan använda oss av. Och by default eller ursprungstanken med det här är att det är ett element som inte rits ut i domträdet. Så hade vi inuti i vår index.html skapat i det här fallet en template. Vi kan ge det ett ID och vi fake template. Så. Och i det här så skriver vi ut en span. I will not show. Då har vi ju då skapat en template. Den har ett ID så vi då har möjlighet för att koppla oss med den till då. Koppla oss från JavaScript mot den här och sen har vi lagt då någon form av text inuti den. När vi laddar om vår sida här så ser vi att ja, men den syns inte i domträdet eller den syns inte på sidan. Det hade ju varit bra. Och den syns inte, den ligger ju så dolt här då. Så vi har möjligheten för att då öppna upp och titta på den. Men den syns då inte i det själva renderade HTML då. Så. Och då tänker vi fortsätta för vi ska här ser vi ju lite grann hur det skulle kunna bli här. Hur det här egentligen ritas ut. Där vi har en div, vi har en shadow root där då, och sen har vi en span med då texten i längst ner i det här sammanhanget. Och det kan vara bra ibland att liksom tänka det här med den här strukturen att vi har en root och vi har alla de här elementen under och då indenteringen gör på vilken nivå den ligger. Ungefär som när vi skriver kod i Python när det är också indentering som avgör. Så det kan vara bra. Vi utökar exemplet lite här i det här sammanhanget där vi då har den här hosten och vi har sen även vår span som säger att vi är utanför shadow-domen. Sen lägger vi till två knappar så vi har en som gör att vi får stora bokstäver och vi har en som laddar upp sidan helt enkelt. Då i vår JavaScript så kopplar vi oss mot vår host. Vi attachar vår shadow. Vi lägger in den span som då är inuti shadow-domen som inte syns då i eller som syns i och med att vi sätter då mode open. Och sen skapar vi det här med att vi kan lägga dem till uppercase eller sätta uppercase för den här. De här som finns. Och när vi då testar det här så vi kör uppercase span elements. Vi ser ju att i den här funktionen så hämtar vi ut query select all för alla spans som finns i dokumentet.
Och så sätter vi då alla de till uppercase. Men när vi ser när det exekveras så är det ju bara den som ligger som en del av domen. Så det vill säga de som inte är shadow roots. Är den enda egentligen som får de här stora bokstäverna. Och det här gör ju att i det här fallet hade vi haft båda två i samma, eller som en del av domträdet, så hade ju båda två blivit stora. Och här ser vi hur vi kan då isolera våra webbkomponenter med hjälp av då shadow root, eller shadow dom, från den JavaScript som exekveras på sidan i stort. Och vi kan ju tänka, hade vi haft åtta webbkomponenter och vi hade en app som ligger utanför och exekverar en massa JavaScript, så ser vi ju då hur det fanns en möjlighet för att JavaScript från en komponent skulle kunna påverka andra komponenter och applikationen i stort som vi så jobbar med. Så vill vi skapa webbkomponenter som är helt frikopplade från JavaScript och från och som egentligen är self-contained, vilket vi ibland vill, vilket vi ibland inte vill. Och speciellt i den här applikationen så kanske vi inte vill det i vissa sammanhang. Så är det här en möjlighet med det här shadow domen. Ja, vi kan. I det här exemplet så det de gör här är ju då att de istället för att skicka då den här knappen på document så gör vi det på shadow, host.shadowroot istället. Och då är det ju då tvärtom beteendet, att det bara är de här som då är shadow-domen som då blir stora bokstäver. Så det är ett sätt att visa hur man även utifrån skulle kunna koppla sig mot ett shadow-dom. Om vi vet att det är ett shadow-dom så finns det där. Sen vill vi ju även då encapsulation from CSS. Och samma exempel igen, vi har en div id hosts. Vi skapar ett shadow-mode där. Och sen har vi ju även då någon form av CSS i vårt style.css-dokument. Och där vi då sett att alla spänn ska då vara blåa och ha en border runt då. Och då ser vi då även här igen att CSS bara påverkar de spänn som ligger i då det riktiga domet, inte i den här shadow-domen. Vilket är ganska smidigt. Sen kan vi då fundera på hur vill vi då lägga till stil inuti shadow-domen om vi vill att det ska vara en enhet och det inte liksom ska kunna påverkas utifrån och det ska inte vi vill liksom ha det som en enhet, self-contained och så vidare som vi kanske vill i de här sammanhangen. Och där har vi ju då att antingen så kan vi skapa det programmatiskt med hjälp av ett CSS-style-sheet-objekt. Precis som vi har att vi har ett HTML-element-objekt så har vi även CSS-style-sheet-element som är då definierade i JavaScript som vi då kan jobba med. Och det är även något som vi kan ju komma åt alla style-sheets som finns då på en vanlig webbplats med hjälp av JavaScript. Med hjälp av det här sättet där vi faktiskt kan skriva ut vad är det för stil som finns på den här sidan med hjälp av då JavaScript, om vi vill då. Och det sättet vi gör det då är ju då att vi skapar ett nytt sheet. Så vi anropar konstruktorn för CSS-style-sheet-prototypen. Och så lägger vi in att ja, men i det här fallet så vill vi att alla spans ska vara röda, de ska ha en border som är då 2 pixlar dot black. Och sen i det här fallet så vill vi ju då hämta in hosten. Vi vill skapa då ett shadow och sen vill vi koppla då den här sheeten till då det adopted style sheet som finns. Så i det här fallet så gör vi det ju med hjälp av då JavaScript kopplar helt enkelt ett style sheet då rakt in till den här shadow dom.
Och där ser vi då att det bara påverkar då Shadow-domen, det här stylesheetet vi har, i och med att det är andra, även när då en spann också borde ju påverkas om vi inte hade den här Shadow-dom och tillägget då med den här Adopted Stylesheet. Annars så om vi gör det deklarativt genom att definiera ett template-element så kan vi lägga en style-del i då vårt template-element. Och precis på samma sätt som vi gjorde innan så får du en röd färg och två dotted blackboard. Och där ser vi helt enkelt hur vi då kan jobba med den här templaten på det här sättet genom att då helt enkelt lägga till den genom att då först hitta hosten som ju då i det här fallet är en div med ID-host. Sen har vi vår shadow och sen hämtar vi då innehållet från templaten och lägga till det som en del av shadow-domen. Och vi har då att den är röd. Vi kan väl i det här fallet titta lite på hur man skulle kunna jobba med det då helt och hållet och custom elements då. Och då har vi ju då en klass, filled circle, extends HTML element. Vi anropar konstrukten, så vi har superkonstrukten för HTML element anropas. Och sen har vi då en connected callback-funktion. Vi skapar vår shadow root som vi då med hjälp av då this attach shadow och det är ju då this refererar då tillbaka till då filled circle-klassen då eller den här instans som vi då har skapat av den här klassen och sen ritar vi ut då ett SVG-element som då är ett sätt att rita ut då de här olika ett vektorgrafik i webbläsaren. Det kan vi ju göra då med att vi sätter en x-koordinat, en y-koordinat, en radie. Och sen fyller vi då den med i det här fallet att vi hämtar ett attribut som då heter color och sen fylls den då med den färgen. Vi lägger till den cirkeln i SVG-elementet och sen lägger vi till SVG-elementet i shadow-rooten och sen definierar vi då ett custom elements define vilket ju då är då field circle och vi har då den här field circle-klassen som vi definierat precis ovanför och vi kan då i vår HTML då skriva field circle color blue och då ritas ju då den ut så på det sättet där vi faktiskt använder en shadow-dom om vi kollar här då med hjälp av inspektera så ser vi ju att vi även har det här shadow root som vi då har skapat. Och vi kan då ha flera olika av de här filled circles som vi vill som inte påverkar varandra på något nämnvärt sätt. Jag rekommenderar starkt de här guiderna. Jag tycker faktiskt att de har lyckats väldigt, väldigt bra på NDM. Vissa delar av NDM är ju mindre bra är även något som vi kanske inte rekommenderar man läsa. Det finns ju väldigt mycket dokumentation kring alla olika möjliga element. Jag tycker faktiskt att just för webbkomponenten så har de lyckats väldigt bra och hålla det väldigt, väldigt konkret och praktiskt. Och det är väl så det ska vara, tycker jag, i de här sammanhangen. Men vi testar väl att istället för att då sätta this.innehåll.html så skapar vi den här shadow root så vi då håller vår dom på ett sätt som vi tänker att vi vill i det här sammanhanget. Så för vår projectlist-komponent som vi då har här så istället för att vi vill då returnera saker eller sätta this.innehåll.html så vill vi då skapa ett shadow root där vi då lägger till de här elementen istället. Så vi tar exemplet med då den här
blå cirkeln, att vi då vill i det här fallet då const shadow this.attach shadow mode open. Känns väl som ett rimligt ställe att börja, att vi skapar den här shadow root som vi då vill ha. Så det gör vi här då. Så const shadow, vi attachar en shadow root till den här host. Vi gör det med mode open. Sen vill vi då appenda olika element till den här vår shadow root då. Så egentligen är det ju det här anropet som vi då vill göra då. Och då kan vi ju då vi kan lägga in den så vi har möjlighet för att göra det. Då vill vi ju inte göra det genom att faktiskt skapa en sträng i det här sammanhanget som vi gör här, men vi vill istället då skapa element och lägga in då som med hjälp av då append child istället. Oj. Så vi tar bort den biten, vi vill ju inte komma åt in HTML. Och vi kan ju då istället för att då använda map så loopar vi helt enkelt över då let i lika med 0. De som då finns i den här this.projects då. I mindre än this.projects.length och i plus. Vi hade säkert också kunnat använda oss av for each eller liknande då. Sen vill vi då ha ett let element. Var lika med document. Create element. Antar jag vi ska göra document create element. Jajamän. Och då vill vi ju då skapa en p-tag i det här fallet. Och sen vill vi ju då för p punkt, eller element punkt text content vill vi ju då ta den som då finns där. Som ju då istället för då p så har vi ju, eller vi kan ju egentligen skapa p. Så vi gör så. Och då har vi ju då this.projects i. Och sen har vi då ett element med textcontent som liknar det vi hade innan. Och då vill vi ju då i det här fallet då ta shadow append child element. Och sen tar vi bort resten. Så. Och då var vi väl egentligen, antar jag, klara med då den biten. Vi tar en liten titt här då. Det var det sista vi behövde göra här i den här. Så låt oss titta på vad som då händer. Och vi borde ju då, ja, det blev någon p-taggarna var kvar. Det ska vi ju inte ha. Vi skapar ju element istället. Och då får vi då precis samma utseende som tidigare. Vi har även då att, men vi ser då att den shadow root som då finns här inne och som då har skrivit ut de här olika elementen som då finns i vår som sen visas då. Så ett sätt att då använda den här shadow root som vi då inte har möjlighet för då att komma åt på andra sätt då med hjälp av då JavaScripten till exempel i det här sammanhanget. Och vi kan väl ta bort den så vi slipper se det röda här. Så. Ritas det ut på ett bra sätt. Eller blev det så? Nu ska vi kolla. Nej, de blir röda. Egentligen ville vi ju inte komma åt det med CSS, och egentligen är det ju inte så viktigt att vi kommer åt det med CSS. I och med, ja, vi kan ju testa. P, color, red. Och så lägger vi till en P.
Här listas projekten. Och här ser vi det här med SSS, att vi faktiskt lyckas påverka bara de pen som ligger i DOM-modellen och inte i själva då de här. I shadowrooten. Och det hade vi ju då behövt om vi vill påverka dem. Till exempel göra det med den här CSS som vi då vill koppla upp på. Vilket vi då väl även det hinner med. Så vi kan väl scrolla upp till den delen som handlar om programmatiskt lägga till då de här delarna. Så tar vi konst sheet, new style sheet här, kan vi lägga till här. Så vill vi ju då replace sync, och vi vill då ha att P:n ska vara i alla fall blue, och sen har vi en dotted border green. Och då vill vi ju då i det här fallet då sätta vår shadows adopted style sheet till då vårt sheet variabel. Och då borde vi då få blå text med grön dotted border runt. I det här fallet, och det var precis vad vi fick. Vilket ju var skönt. Och då har vi ju då möjligheten för då att fullständigt inkapsla våra komponenter. Vi kan särskilja dem både med JavaScript och CSS från det som då blir i då det vanliga domträdet, och har då vår egna shadowdom därifrån. Jag hade hoppats på att vi även skulle hinna med det som heter, nu ska vi se här, backa lite här, templates and slots, men med tanke på att det bara är 9 minuter kvar av tiden så hinner vi inte med det. Och vi försöker då, eller jag försöker då ta det nästa vecka istället. Där det blir lite mer, det blir ju 2 timmar där vi ska hinna med både myskodning och föreläsning. Så det blir nog rätt blandat i den biten. Men jag tror att vi tar myskodning första timmen och sen förbättrar vi koden och tittar lite på knappar och navigation och sådana här. Andra timmen för att då förbättra det på ett bra sätt. Men så som vi kan tänka det är ju att vi då har möjligheten för om vi vill, om vi känner att det är ett bra sätt att göra det på. Då kan vi då använda den här shadow-dom för då att frikoppla oss från domen, frikoppla oss från CSS och frikoppla oss från påverkan från JavaScript utifrån. Vilket kan vara en fördelaktig sak att göra i vissa sammanhang där vi då har sådana här återanvändbara komponenter som vi inte vill ska varken påverka andra komponenter, annan del av hemsidan eller kunna bli påverkade utifrån. Så det kan vara ett spännande sätt att då jobba. Skumma gärna igenom de här artiklarna. Det kan vara en bra introduktion till även DOM och hur saker egentligen beter sig i webbläsaren i många sammanhang. Annars är det bara att höra av sig, Discord, försöker vi svara och så vidare. Och sen är det programmeringsstuga imorgon. Andreas kommer att vara här i sal och sen försöker vi hålla koll på Discord också. Så det ska nog bli bra. Så jag avslutar inspelning och sen om det är några frågor så kan ni ju ställa dem så här i efterhand. Hej då och tack för idag och trevlig påsk.